Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom intressanta, relevanta och viktiga uppgifter som informationssvindelstämplade personer lämnat genom åren. Vi kunde samtidigt visa hur mörkläggande granskningskommissionen och samtidigt de andra kommissionerna varit i att förminska det relevanta och lyft fram det irrelevanta. Något vi har pekat på som ett genomgående mönster från första dagen i denna utredning. Det är därför som det är ett av de bästa verktygen eller metoderna till att komma vidare i utredningen. Vi kunde konstatera ännu en gång att Rian Stander fick sin stämpel, eller att kommissionen redan hänvisade till en stämpel som Palmeskenutredningen stämplat honom med, som informationssvindlare, fast ni alla som följer denna kanalen vet, är en av de verkliga trovärdiga visselblåsarna som förekommer i utredningen. Och var den fantastiske dokumentärfilmaren Boris Erssons huvudsakliga källa. Nu har ni även stiftat bekantskap med stämplade personer som William Herman, som trots kommissionens stämpling bedömdes av danskarna som trovärdig, inte ville uttala sig i onödan och egentligen bara krävde ersättning för resa för att dela med sig av det han visste. Något som den mörkläggande Palmeskenutredningen inte var intresserad av. Även om den informationen som William uppgivit och som kommissionen återgav kan och skall analyseras och ifrågasättas även den, så finns det konkreta uppgifter på att William kan ha sett relevanta dokument i samband med vapensmugglingar från Sverige till Iran, speciellt med tanke på den iranska vapenhandelrollen som han har haft. För mig som följt mycket av det som hänt i denna smutsiga värld, så är det till och med så sjukt, en styrka i denna värld att William, precis som många andra, blir ditsatt för något och därför blir stämplad med en ny stämpel som brottsling för att kunna underminera honom som uppgiftslämnare. Det här är något vi kommer att utveckla framöver. Att som kommissionen då uppläxande, predikande och hjärntvättande koppla informationssvindleri med epitet som psykisk sjukdom, mytomani, bekräftelsesökande, ekonomisk vinning är såklart bara ett smutsigt retoriskt trick för att förminska uppgiftslämnaren som person och vifta bort uppgifterna som uppgiftslämnaren kommer med. Vi lämnade även lite uppgifter som var mycket relevanta för det vi precis håller på att utreda när vi har en syssling till Lisbeth Palme som råkade hälsa på oss Palme när Algernon var på besök och sa att Winberg håller tyst. Något som skulle ha utspelat sig i december 1985. Skulle det då kunna vara så enkelt att det var här som Palme kontrollerade med övriga inblandade om man skulle kunna slutföra leveranserna av de redan betalda 200 Robot 70 till Iran? Är det här man får en förvarning om att Palme tänkte trotsa amerikanerna och se till att tysta Arnold Sundqvist, i alla fall för en stund? Det skulle ju kunna stämma med allt det som sedan händer i januari 1986, som Arnold uppgav bara hände en månad innan mordet. I denna del ska vi ta vid i förra delens resonemang.
eftersom det finns ett naturligt folkbildande steg i att knyta ihop informationsanalyserna något. För er som tyckte att förra delen var lång och i detaljer från kommissionens sida väldigt rörig, med många namn, anonyma källor, poliser som tycker och säger både det ena och andra, så var det ett viktigt steg för att lyfta fram hur man kan försöka hantera och analysera det hela. Uppgifter som att Israel helt plötsligt skulle ligga bakom mordet, trots att vi vet att det är sydafrikanska agenter, är uppgifter som man kan ta till sig men inte behöver lägga så stor vikt vid. Som vi tog upp kan det trots allt i detaljerna vara korrekta uppgifter, fast personer och organisationer kan vara avsiktligt utbytta. Här vill jag verkligen lyfta fram det viktiga i att skilja på semantiska och episodiska uppgifter, ännu en gång. Hoppas ni minns hur semantiska uppgifter som en färg på en mössa, namn på en person lätt kan bytas ut. Men det är mycket svårare att bara byta ut och lära sig ett händelseförlopp eller något man har varit med om. Det är precis här som kunskaper inom vittnespsykologi har sin enorma styrka. I Williams fall finns intressanta uppgifter om pappan han själv sett på beställningar av Robot 70 till Iran via andra vägar, som gör att hans uppgifter är självupplevda och därmed bör värderas högre än uppgifter han har hört andra berätta om eller slutsatser som dras av vad han själv tror kan ha hänt. Den stora poängen med det här resonemanget är utgångspunkten att det är ett mörkläggande mord, som Palmemordet, finns minst lika mycket, men mycket troligare, mycket mer vilseledande information i omlopp. Som vi varit inne på tidigare, det enda sättet att blanda upp verklig information som kommer fram är att komma med angränsande vilseledande information som gör att det blir svårsmält, krångligt, rörigt att gräva vidare i. Som kommissionen till stor del fokuserar på så är det att idiotförklara källan genom att informationssvindlarstämpla den, men det handlar också om att blanda upp informationen som dessa personer lämnar. Att då till och med blanda in Palmeskenutredningspolisernas agerande, deras tyckanden och slutsatser, eller till och med vad FBI har uttalat sig om, är bara ett enkelt sätt att körsbärsplocka utvalda uppgifter för att underminera uppgiftslämnaren, förvilla genom att komplicera informationen, eller som vi hörde om. Låta en anonym källa komma in och förminska personen som lämnat uppgifterna. Har alla då som läser granskningskommissionens rapport bara en sjukligt naiv och okritisk hållning till vad svenska myndigheter har pysslat med i snart 40 år, så är det väldigt lätt att bara gå på detta. Det är först när man väl har tagit till sig att det är en nödvändig mörkläggning som påbörjades strax efter att skotten föll på Sveavägen, så har man den mer objektiva uppfattningen som utgångspunkt, att förstå hur man ska tolka den information som en kommission, och som vi också redogjort för, en mörkläggande podd, sprider vidare som någon form av officiell sanning. Ni vet podden, som istället för att kommentera och förklara den sakliga kritik som framförts på denna kanal, när de just förminskar viktiga vittnens uppgifter, istället väljer att hota om polisanmälningar och nedstängning av kanalen. Det är nämligen detta område som vi ska fördjupa oss kring i kommande delar, när vi kommer in på en hel del om hur Sverige trots allt har lärt sig allt detta. Som vi många gånger har tagit upp. Artiklar i tidningar eller uppgifter i statsmedia i Sverige den första tiden efter mordet var helt orimligt inkonsekventa. Palmeskenutredningen påverkade vittnen att ändra sina historier och till och med blanda in helt nya semantiska och episodiska uppgifter för att blanda upp det verkliga händelseförloppet. Kanske allra tydligaste bottennappet handlade om att till och med Mårten Palme skulle ha varit vid mordplatsen och försökt rädda livet på sin far. En uppgift som inte ens dementerades eller förklarades i efterhand. Hur Palme blev skjuten både framifrån och bakifrån, eller hur vittnens uppgifter om 2 män som sprang in på Tunnelgatan bara timmar efter mordet skulle klassas som mycket osäkra. Samtidigt som det avslöjande och utredningsmässigt tog cirka 2 veckor innan ett av de viktigaste vittnena att förhöras ordentligt om vad han sett på första parkett rakt över korsningen. Poängen här är att ha med er hela detta tankesätt när vi kliver in på vad allt detta, som trots allt verkar väldigt genomtänkt och planerat, egentligen kan komma ifrån. Fundera på om hur Sverige vid tiden för mordet själva hade möjlighet att faktiskt genomföra en sådan omfattande mörkläggning, eller om det är precis som John P. Andersson skrev i ett tidigare avsnitt, allt detta har CA skrivit rakt över sig.
Så en del av poängen i ett folkbildande syfte för er som följt kanalen under en lång tid är att försöka dela med mig av hur arbetet går till när man analyserar informationen. Därför var förra delen en praktisk möjlighet att precis som jag kunna använda redan utredda och klargjorda premisser för att kunna bilda sig en uppfattning till vad som kan ha hänt i ett verkligt händelseförlopp. Att kritiskt granska informationen, innehållet i sin struktur, sitt flöde, men i stort vad som kan vara relevant och viktigt att bära med sig. Fördelen är om vi är många fler som har kunskapen och möjligheten att gräva i materialet på ett liknande sätt för att ytterligare belägga vad som kan ha hänt. Så, även om den förra delen var lång med längre citeringar från granskningskommissionens omfattande rapport, så finns det ett värde i att gå igenom den ordentligt. Kanske dela upp innehållet eller se om videon igen. Tanken var att göra ett längre avsnitt där det blir tydligt hur de mörkläggande kommissionernas arbete har varit, förklara hur den har vinklats, men även att blanda in mer angränsande uppgifter för att andra ska kunna försöka tillämpa metoderna på innehållet själva och därmed utveckla sin förmåga. Det blir ett led i en folkbildande strävan. Även om innehållet blir en röra i mängden, alla namnen, blandningen, strukturen, anonymiseringen, vad poliser sagt och gjort, som är det just det som hjälper till. Om man bara förstår hur man ska tolka innehållet, när man väl förstår att det är en total mörkläggning det handlar om. Poängen med texten i en mörkläggande kommission är ju såklart att blanda upp, röra till det och körsbärsplocka uppgifter som ska peka åt olika irrelevanta håll i en hemsnickrad mörkläggande rapport som bara ska lugna allmänheten. Ska man vara krass så gör de ju inte sitt jobb annars. Precis som denna utredning började med att tolka vittnesmålen och händelseförloppet runt mordplatsen så finns det en verklig grund att stå på. Och det har såklart varit nyckeln till att även förstå mörkläggningens hantering och dess effekter. Så då kommer den mycket relevanta frågeställningen att bära med sig. Kunde Sverige verkligen allt detta med mörkläggning? Eller var det något som Sverige snabbt fick lära sig den hårda vägen i samband med Palmemordet? Är de många misstagen i mörkläggningen, de kända citaten från Holmér och andra, egentligen ett uttryck för att det var just i och med Palmemordet som Sveriges oskyldiga tro på hur världen ser ut och fungerar, något som fick ett verkligt uppvaknande i samband med händelsen? Och hur var eran runt mordet, med kalla kriget, aktiva krig i Mellanöstern, och då vapensmugglingar, politiskt spel och världsliga händelser, om det spelade in i kontexten runt mordet? I vilken kontext skulle George Bush, som före detta CIA-chef, ha kunnat fatta ett sådant beslut som visselblåsaren Chip Tatum skvallrat om? Hur tar vi då reda på det? Hur agerade CIA på 80-talet? Finns det några liknande operationer eller händelser man kan dra paralleller från? Kan tiden på 80-talet, med krig i Iran-Irak, hjälpa till att förstå samtidens världsliga klimat? Långt från den svenska naiva vardagen. Det är precis här som boken vi lovade återkomma till, Oktober surprise, kommer väldigt passande in i bilden. Vi börjar med att läsa lite på Wikipedia för att förstå begreppet Oktober surprise, när det myntades och vad som ligger bakom. In the politics of the United States, an October surprise is a news event that may influence the outcome of an upcoming November election, particularly one for the presidency, whether deliberately planned or spontaneously occurring. Because the date for national elections, as well as many state and local elections, is in early November, events that take place in October have greater potential to influence the decisions of prospective voters and allow less time to take remedial action. Thus, relatively last-minute news stories could either change the course of an election or reinforce the inevitable. The term, October surprise, was coined by William Casey when he served as campaign manager of Ronald Reagan's 1980 presidential campaign. However, there were October election-pending events that predated the coining of the term. Det handlar alltså om att i en tid före ett val skapa nyhetsvärde som skulle kunna påverka ett val i ett land. Ni som inte blivit helt minnehållade redan, så får ni gärna dra paralleller till hur Sverigedemokraterna blev utsatt för ett överdrivet, överdramatiserat, övermassmedialt drev av det samlade MS-mediaklägget i Sverige i samband med EU-valet nyligen. Som ni ser i listan
finns det många händelser genom historien i USA som påverkat valutgångar. Så om ni tror att detta inte är ett verktyg för att påverka så kallade demokratiska regimer, så är ni okunnigt naiva. Det är också väldigt intressant att uttrycket kommer från just kampanjchefen William Casey, vilket är något vi kommer att komma in på senare. När det sedan gäller den specifika händelsen kring valet 1980 mellan Carter och Reagan, så läser vi vad som utspelade sig då. 1980, Carter vs. Reagan. Main articles, 1980 United States presidential election and 1980 October surprise theory. Origin of term. In the 1980 presidential election, Republican challenger Ronald Reagan feared that a last-minute deal to release American hostages held in Iran might earn incumbent Jimmy Carter enough votes to win re-election. As it happened, in the days prior to the election, press coverage was consumed with the Iranian government's decision, and Carter's simultaneous announcement, that the hostages would not be released until after the election. William Casey, the manager of the Reagan campaign, was the first person to mention the idea of an October surprise to the press. 10 On the morning of July 17th, he told the press at the Republican convention that he was concerned that Carter would use the advantage of incumbency to spring an event that would benefit him politically. Casey mentioned that Carter had done this during the Wisconsin primary, in reference to Carter's announcement on election morning that he had good news concerning the hostages. Casey mentioned to the press that he was setting up an intelligence operation to monitor Carter's political activities to keep abreast of such a possibility. The intelligence operation the Reagan campaign set up was extensive. It used military contacts at key Air Force bases to keep track of military flight movement, which could be used to gauge government action concerning the hostages. The operation had also compiled a list of the embargoed military equipment that the U.S. government had of the Iranians that Carter could use to barter in exchange for the release of the hostages. To keep abreast of international information concerning the hostages, the Reagan campaign tapped former Secretary of State Henry Kissinger and his extensive network of international contacts. The Reagan campaign's ominous warnings of a possible October surprise to the press was done for strategic reasons. It was intended to prepare the voters, so that if some good October news happened, the voters would look at the event as a political ploy by the Carter campaign to win the election. Personal papers left by Joseph V. Reed Jr. indicate that the team, around David Rockefeller, the chairman of Chase Bank, collaborated closely with the Reagan campaign in its efforts to preempt and discourage what it derisively labeled an October surprise, a pre-election release of the American hostages, the papers show. The Chase team helped the Reagan campaign gather and spread rumors about possible payoffs to win the release, a propaganda effort that Carter administration officials have said impeded talks to free the captives. Rockefeller, a lifelong Republican, assisted the Reagan campaign because he had a negative view on Carter's dovish foreign policy, and also because Chase Bank's balance sheet held $360 million, equivalent to $1.12 billion in 2023, in loans to Iran and more than $500 million, equivalent to $1.55 billion in 2023, in frozen Iranian deposits. Jack Anderson wrote an article in the Washington Post in the fall of 1980 about a possible October surprise, in which he alleged that the Carter administration was preparing a major military operation in Iran for rescuing U.S. hostages in order to help him get re-elected. Subsequent allegations surfaced against Reagan alleging that his team had actively impeded the hostage release. Secret deal accusation. After the release of the hostages on January 20, 1981, minutes after Reagan's inauguration, some charged that the Reagan campaign had made a secret deal with the Iranian government whereby the Iranians would hold the hostages until after Reagan was elected and inaugurated. Gary Sick, member of the U.S. National Security Council under Presidents Ford and Carter, before being relieved of his duties weeks into Reagan's term, made the accusation in a New York Times editorial in the run-up to the 1992 election. The initial bipartisan response from Congress was skeptical. House Democrats refused to authorize an inquiry, and Senate Republicans denied a $600,000 appropriation for a probe. 8 former hostages also sent an open letter demanding an inquiry in 1991.
In subsequent congressional testimony, Sick said that the popular media had distorted and misrepresented the accusers, reducing them to gross generalizations and generic conspiracy theorists. Sick penned a book on the subject and sold the film rights to it for a reported $300,000. His sources and thesis were contested by a number of commentators on both sides of the aisle. Abul Hassan Banisadr, the former president of Iran, has also stated that the Reagan campaign struck a deal with Tehran to delay the release of the hostages in 1980, asserting that by the month before the American presidential election in November 1980, many in Iran's ruling circles were openly discussing the fact that a deal had been made between the Reagan campaign team and some Iranian religious leaders in which the hostages' release would be delayed until after the election so as to prevent President Carter's re-election. He repeated the charge in My Turn to Speak, Iran, the Revolution, and Secret Deals with the U.S. Former Lieutenant Governor of Texas Ben Barnes asserts that during the 1980 election campaign, he accompanied Connally on a trip through several Middle Eastern capitals, during which Connally consistently conveyed to regional leaders that they should inform the Iranian government that Iran should wait to release American hostages until after the election. Upon their return to the U.S., Barnes claims that Connally briefed Casey on their trip in an airport lounge. Vi läser även lite om hur Barbara Honegger och hennes bok kommer in i det hela. Barbara Honegger, a 1980 Reagan, Bush campaign staffer and later a Reagan White House policy analyst, claims to have discovered information that made her believe that George H.W. Bush and William Casey had conspired to assure that Iran would not free the U.S. hostages until Jimmy Carter had been defeated in the 1980 presidential election. And she alleges that arms sales to Iran were a part of that bargain. 2 separate congressional investigations looked into the charges, both concluding that there was no plan to seek to delay the hostages' release. Hoppas ingen missar viktiga detaljer i att 2 undersökningar inte resulterade i någonting som var i linje med det som Barbara påstod. Jämför med våra KU-förhör och mörkläggande kommissioner. Är det inte också väldigt intressant med tanke på världsläget idag att just USA och Iran har förhandlat om vapen och gisslan på detta sätt? För er som blir mer intresserade av händelsen utan att läsa boken så finns en viss sammanfattning under oktober surpriset 10-årig. Om folk inte vet detta redan så är Wikipedia vänsterstyrt, så man får ta informationen där med en nypa salt och förstå att den är väldigt politiskt korrekt och grindvaktad. Så vad är det då som är så intressant med händelsen och boken? Tyvärr finns det ingen möjlighet att högläsa hela boken, utan att ni får helt enkelt skaffa den själva. Den finns att tillgå på nätet, för de som letar lite. Så i denna och nästa del får ni hålla med mina utvalda relevanta delar för vad jag vill lyfta fram. Det är nämligen en händelse som utspelar sig runt 1980 och i mångt och mycket fortsätter att hända under resten av 80-talet, speciellt i samband med mordet på Olof Palme. Det är under en tid som kriget mellan Iran och Irak började och pågick i många år, så att det är verkligen viktigt för att förstå i vilken världslig kontext som Palmemordet utspelade sig bland vapensmugglingar, agerande i världspolitiken men också massmedias mörkläggande agerande. Jag har inte hittat någon mer beskrivande och kunskapshöjande bok än denna. Genom den får vi faktiskt också lite material för att utmana Arnold Sundqvists uppgifter som han kommit med, vilket också kan vara intressant att folkbilda om. Därför läser vi ännu en gång den delen om den svenska kopplingen till händelserna i boken. Under rubriken The Swedish Connection. The Swedish Connection. In November 1987, 60 Minutes reported that the February 28, 1986 assassination of Swedish Prime Minister Olof Palme and the January 15, 1987 suicide of Swedish Material Inspector Rear Admiral Carl Algernon may have been directly linked to their involvement in sales of anti-aircraft missiles to Iran. Before his sudden death, Palme had reportedly decided to delay delivery on 200 RBS-70 missiles, which had already been purchased by Iran, until after the upcoming 1986 elections, which greatly displeased the Iranians. The missiles were manufactured by the giant Bofors Weapons Company of Sweden. In December 1984,
the Deputy Minister of Iran's Radical Revolutionary Guards, Hamid Nagashian, showed former CIA contract agent William Herman a contract between Iran and the Prime Minister's government for 10 batteries of the above-mentioned Bofors RBS-70 missiles made in Sweden, including spare parts. The contract, Herman recalls, called for the Bofors missiles to be delivered to Iran through South Korea. Herman also says that top officials of the Reagan-Bush administration, including CIA Director William Casey's Cowboys, had encouraged Prime Minister Palm to accept the RBS-70 deal with the radical Iranian Revolutionary Guards in November or December of 1984. According to the Danish magazine Press, Rear Admiral Karl Algernon, who committed suicide less than a year after Palm's assassination, had been deeply involved with the missile deal between Iran and Bofors, which was reportedly using false end-user certificates to deliver contraband arms to Iran. Algernon had also reportedly met with an agent of the parent firm of the company that manufactured the missiles just before his death, and only a few days before he was scheduled to testify in the matter. Swedish Justice Minister Anna-Greta Leijon authorized a private investigation in the spring of 1988 into charges by the former president of Iran, Abolhassan Bani Sadr, that in reaction to the delayed delivery of the Bofors missiles, Kurdish extremists had murdered Palm with Khomeini's blessings. Ironically, Palm had earlier expressed admiration for the new Iranian democracy and was an advocate of improved relations with the Khomeini regime. In February and March of 1980, he had also served on behalf of then Secretary General of the United Nations, Kurt Waldheim, as a mediator in the U.S.-Iran hostage crisis, without result. According to informant Y. Palm had also engineered another major arms deal in which Sweden's Volvo company would supply motors for speedboats, used by the Iranian Revolutionary Guards to harass tankers and escort ships in the Persian Gulf during the Iran-Iraq War. There have been a number of intriguing leads as to who might be responsible for the assassination of Olof Palme. At the time of this writing, however, no proof has been presented for any of them. Informant Y claims that Italian P2 leader Licio Gelli sent a telegram to an associate shortly before the Palme murder assuring him that the Swedish tree will be felled, and to tell our good friend George Bush. Danish press correspondent Agmit Vista also reports that shortly after Palme's death, an attorney for P2 member Stefano Della Chaie visited Della Chaie in Venezuela and was told by him that he knew who had killed Palme. In the meantime, with no firm evidence to go on, the official investigation into Palme's assassination has been marred by infighting and accusations of incompetence and cover-up. On December 14, 1988, Swedish police arrested its first suspect in the murder, a man with a long history of violent crime, named Carl Gustav Christer Pettersson. His links to Iran or P2, if any, have not been disclosed. Hoppas nu att flera från förra veckans video har lyckats hitta en del matnyttigt i denna text. Här kommer i alla fall de saker som jag tar med mig. Till och med CBS, 60 minuter, länkade kopplingar till mordet på Palme och Algernon till försäljningen av Robot 70 till Iran. Är det något som ni hört talas om i svensk media på länge? Enligt Herman skulle också högt uppsatta officiella personer i Reagan-Bush-administrationen, inklusive William Case Cowboys, menat att de skulle ha påverkat Palme att sälja Robot 70 till Iran. Men hur stämmer det med uppgifterna från Arnold om att Arnold fick gräva fram att det var svenska vapen de hittat i Persiska golfen? Här är exempel på motstridiga uppgifter som gör att man måste välja en sida i händelseförloppet. Och i detta fall väljer jag Arnolds självupplevda alla dagar i veckan. Det skulle nämligen också förklara övriga överslätande förklaringar i linje med att Palme skulle skvallra för FN om vad USA höll på med som en förklaring till mordet. En annan intressant uppgift som Barbara lyfter fram var att det inte i första hand handlade om att Palme skulle fredsmäkla i kriget mellan Iran och Irak, utan det handlade om att medla i konflikten mellan USA och den gisslansituation som pågick 1980. Kom verkligen ihåg att även denna del kan ha spelat roll i vad som senare kan ha hänt. Men en formulering i texten är verkligen en del som jag vill lyfta fram och som jag hoppas att ni också kommer att förstå. Det var verkligen cowboys inblandade i detta.
För handeln med vapen till konflikten i Mellanöstern var verkligen vilda västern. Vilket jag menar förklarar en hel del av alla de händelser som utspelade sig vid denna tid. Där liv, mord och att skydda topphemliga saker spelade en väldigt stor roll för att saker kunde utspelas i det fördolda, långt från den allmänna uppfattningen bland befolkningarna i världen. Det som dock kommer fram från källa I är mycket samstämmiga med Arnolds uppgifter om att Sverige försörjt Iran med mycket snabba båtar för att trakassera tankers och eskorterande fartyg i Persiska golfen under kriget. Formuleringen i texten är till och med så detaljerad att det kan ha varit just ett antal av dessa anmärkningsvärda händelser som varit orsaken till avrättningen av Olof Palme, eftersom man i samma stycke efter varandra nämner både Palmes roll i konflikten, vapen som Iran redan hade betalat för. Hur svensk materiell användes mot transportfartyg i Persiska golfen och att sedan i nästa mening börja diskutera vad som kan ha legat bakom mordet. Det finns en mycket tydlig röd tråd i hela texten. En så pass tydligt och konkret flöde att det inte finns några tveksamheter om att mordet på Palme och Algernon har med de smutsiga vapenaffärerna med Robot 70 att göra. Försök verkligen ta in detta. Uppgifter i en bok som släpptes den 1 januari 1989 av en mycket insatt person beskriver precis vad som kan legat bakom avrättningen och som stämmer i detalj med vad som Arnold nyligen beskrivit att han var med och utredde. För mig finns det ingen som helst tvekan om att det precis var denna händelse som ledde fram till mordet. Det är det som förklarar de riktigt allvarliga hoten som förmedlades till Palme om Volvo och framtiden vad gällde stridsflygplan i Sverige. Apropå Volvo i sammanhanget så var det endast motorer som skulle ha levererats, men som vi nu vet var det Boghammar på Lidingö som hade sålt ett 50-tal båtar till Iran, bestyckade med vapen. Ni förstår säkert att det inte kan läggas någon större vikt vid att inte en källa har alla detaljer klara för sig. Att det ofta handlar om att sammanföra uppgifter från flera källor och inse att det ibland kan röra sig om helt rimliga felaktiga antaganden och missförstådda detaljer. Ibland så enkelt som av ren okunnighet. Vilket även är en del av mina begränsningar när det gäller vapen och krigsmateriel. Så ta verkligen och luta dig tillbaka för en stund. Fundera på vad du fått höra genom åren i svensk media med galna österrikare Viktor Gunnarsson, Christer Pettersson, Stig Engström och nu fullt pådrag med Christer Andersson och jämför med Rickard Reves artikel från 1987 om hur inofficiella källor vill att mordet bara skulle lösas, inte klaras upp. En bok du kunde läsa 1989 som har hela beskrivningen om vad som hände borta i Mellanöstern. 1999 kommer en mörkläggande granskningskommission som viftar bort uppgiftslämnare och stämplar som informationssvindlare och som förekommer i boken som har otroligt mycket information att delge. 2022, 33 år efter att boken släppts, lämnar Arnold sin fantastiska självupplevda berättelse, sin konsumentupplysning om vad han själv var inblandad i att utreda och hur han sedan på grund av det skulle bli tystad genom att anklaga honom för industrispionage. Möjligen då för att Palme skulle fortsätta att slutföra de redan betalda leveranserna av Robot 70 till Iran. Vilket jag menar skulle kunna vara spiken i kistan för den kommande avrättningen. Främst baserat på att USA denna gång krävde att fler personer från regeringen var införstådda i vad som hade pågått och därmed förberedda på vad som skulle kunna hända. Jag menar alltså att USA och Bush i det läget förstod att Palme skulle försöka att slutföra leveranserna av Robot 70 till Iran och som skulle orsakat ännu mer skada i Persiska golfen. Framöver kommer vi också försöka att nyansera några saker som Arnold lyfter fram i sin utsaga. Men först behöver vi ta upp lite andra saker i boken. Det är nämligen så att Barbara har gjort ett digert arbete med boken och citerar otroligt många källor, både personer direkt, men också artiklar i tidningar och inlägg i media. Det blir till och med så att Barbara listar samma händelse, från flera olika personers perspektiv och minnesbilder av den mest centrala händelsen, som handlar om att Iran var villiga att gå med på att förskjuta frisläppandet av gisslan mot vapenleveranser om det var så att någon väldigt högt uppsatt från Reagan-Bush-administrationen flög till Paris för ett möte. Och legitimrade hela den hemliga affären.
Att det då finns ögonvittnen som har sett den tidigare CIA-chefen, nu den möjliga vicepresidenten, ta sig till mötet vid den tidpunkten som de flesta har uppgett att mötet skulle ha ägt rum, räcker för mig. För att förstå att det var George Bush som höll i trådarna i bakgrunden och lyckades ro hela gisslanförhållandet i hamn. När väl Reagan hade installerats som president tog det inte lång tid innan gisslan släpptes och som vi tidigare har tagit upp är ett mycket bra utredningsverktyg för att förstå vilka som ligger bakom en händelse, att förstå vilka som går som vinnare ur något som hänt. Men det är också därför som denna bok är väldigt rörig i sina olika uppgifter från olika källor. Därför att mönstret kommer igen att försöka mörklägga hela denna händelse. Det handlar precis som här hemma i efterspelet av Palmemordet om att blanda upp information och att primärt via media vilseleda och förvilla personer som gräver i uppgifterna. Det här är den tydliga parallellen med Palmemordet, när uppgifter i media skulle vara så vilseledande som möjligt för att till och med påverka dem som försöker få fram sanningen. Barbara gör helt rätt i att redovisa alla källorna och låta läsaren själva dra slutsatser. Men för mig att ställa ett oskyldigt ögonvittne mot en vilseledande artikel i en tidning med den erfarenheten jag har av Palmemordet blir inte ens en utmaning. Vittnet är den givna källan att gräva vidare i. Men att uppgifterna går isär, på samma sätt som de motstridiga uppgifterna i tidningar och media direkt efter Palmemordet, menar jag vittnar om hur Sverige i och med denna händelse förlorade oskulden i att faktiskt rapportera på ett objektivt sätt. Det var priset Sverige fick betala vid Palmemordet. Hoppas verkligen att fler ser parallellerna och överväger möjligheterna att förstå hur Palmemordet tyvärr blev vägen in i ett korrupt sjukt system som tyvärr var en förutsättning för att hålla på med topphemliga smutsiga vapenaffärer till krigande nationer. Det kanske är ett krav för att få vara med att handla med vapen, att man är så korrupt som man håller tyst om saker för att man vet att det kan avslöjas. Att då som land komma med högtravande moraliska pekpinnar mot andra och samtidigt bedra den egna befolkningen och resten av världen med en snövit Sverigebild kan vara det uppvaknande som Sverige och svenskarna verkligen behöver för att vi ska kunna ta tag i de verkliga problemen vi har i landet. Smält detta så länge så fördjupar vi oss ordentligt i fler paralleller från boken i nästa del.